Vänster 4 till vänster 4 överkörd 40. Höger 3 plus 40. Höger 3 till vänster 5 minus överkörd 40. Vänster 3 30. Och vänster 4 blir lite kraftigt inne till höger 3 ner till 2 plus räcke. Ner till 2 plus räcke 40. Vänster 5 lyft ner till 4 i höger 3 minus sten inne 40. Och vänster 2 plus sten inne i 12. Vänster 3 minus till höger 3 minus överkörd sten inne 60. Höger 3 plus över luft 60. Och öppen och höger anfall sten inne. Öppen och höger sten inne 40. Höger 4 minus 50. Och vänster 2 plus här nu. Vänster 2 plus 30. Vänster. Ska gå. Lyft till höger 2 minus i vägskäl 60. Vänster 5 minus 80. Höger 2 minus sten inne, räckytter 60. Höger 3 till vänster för över lite könsten inne 80. Höger 3 plus 60. Vänster 4 minus förklarade 40. Och vänster 3 öppnar vid luft 40. Och höger 3. Höger 3 öppnar vid luft 60. Mål 40. Och höger 3 40 och vänster 2 minus. Broms. Stå in. Ja, lite för mycket vilja. Ja, men fan, man följer ju spåret.